Whatsapp allihopa och välkomna till min ny video. Som ni hörde har jag ett nytt intro. Ni kommer med när jag har haft ett annat intro. Men idag ska vi... Ja, vi ska vara med min söta ödla Rex. Du kan... Där. Så. Och som ni ser filmar någon. Och det är min kameraman Alexis. Så ja, vi ska gå vidare till det vi ska göra idag. Så ja, vi kör. Ja, nu ska vi mata med en Sofobas larv här. Lite skön mask eller larv. Så, vi får se om han blir intresserad av det. Ja, den chillar på min hand nu. Den verkade vara lite trött på att bada, så vi får vänta. Alltså, det här kommer nog bli det bästa man får se. Så. Den verkar må väldigt bra. Vi har badat den en gång innan det här. Och då sprattlar den väldigt mycket. Men nu chillar den på min hand här, så jag tror det blir bra. Så det inte så... Han vill vara på min hand. Han har jag nästan aldrig varit här. Så. Lite djupare. Så. Nu har Rex badat. Rex lite, ja, han är lite sprattlig, han har ju badat nu, så. Men man brukar få vänta typ 2-3 timmar, sen kommer han bajsa, för de var nog att bajsa efter, ja, de har badat. Nej, Rex, inte ner här, det är för långt. Ja, men det var det ni fick se den här gången, av Rex i alla fall. Så tumma upp om ni gillar Rex och skriv en fin kommentar, så kan vi göra en till bra video med Rex. Så, hej då!